God morgon alla fina och god jul. Jag hoppas att ni har haft en riktigt, riktigt bra jul trots corona och så här. Det här blir ju en liten corona edition julafton. För att vi kommer bara vara familjen. Alltså mamma och pappa, brorsan och jag. Men jag har då helt enkelt lagat håret i sådana TikTok-lockar. Och alltså det är hur sjukt som helst. Alltså om en vecka så ska jag bli brunett. För att 1 januari ska jag göra det. Och ja, alltså jag har skitdålig hy nu just här. Jag vet inte riktigt vad som händer här, men okej. Okay. Men annars så är det ganska bra faktiskt. Det blev mitt i allt skittorrt här bara. Och sen här fick jag typ skithy. Alltså jag vet inte varför jag har finna längs med hela näsan så här, men okej. Okay. Yes, och sen så har jag också lagat naglarna. Alltså egentligen så har jag, alltså jag lagar dem då. Själv som man kanske ser. Egentligen hade jag lagt en sån här på den här också. Men det får bort efter typ någon timme. Så så jag lagade en röd nu här bara igår. Så jag, alltså jag älskar verkligen röda naglar nu. Jag ska lägga på ringar. Ni ser här, alltså det blir som så nice med ringar. Alltså helt sjukt. Så jag har fått någon ny dille för röda naglar. Så alltså kommer typ fortsätta med det fast när det inte är jul. För det ser som så lyxigt ut. Alltså, I love it. Men yes, klockan är nu just också 11:30. Så den är väldigt sent ändå. Men jag var upp till 4 igår. Och redigerade den här videon som jag lagt upp idag. Men ja, nu är jag ändå tänker på det eller kommer på det, så att det kommer säkert vara ganska dålig uppdatering nu efter några så här julvideos, för att nu efter julen så ska jag bara vara med Jonan till nyår, och sen så alltså efter nyår, alltså 4 januari så får han till militären, så då kommer jag vara med han hela tiden. Jag får ta YouTube sen, och sen så har jag typ ett prov som jag inte har börjat sammanfatta eller någonting ännu. Och vi hade riktigt i början av januari. Och vi kanske ska till Ruka. Jag vet inte riktigt. Alltså, Så att det är lite confusing. Men så att det kan hända att det typ på 2 veckor inte kommer någonting. Så jag är så hemskt ledsen för det. Men alltså, sorry, men jag måste prioritera på det sättet. Men sen så mer in mot januari när jag börjar få skolarbete sammanfatta och sådär, så kommer jag ha mycket mer tid, för då kommer ju Jona vara i militären en hel månad och sen först kommer han tillbaka 2 veckor. Okej, nu så ska vi inte tala om skola och sån här, utan nu är det freaking julafton. Men jag ville bara att ni skulle veta läget nu, för att jag kom på det igår att det kommer nog inte bli så jättebra med det här YouTube. För det tar ju så himla lång tid. Alltså gårdagens vlogg, eller vloggen jag lägger upp nu idag, så jag kom hem lite tidigare från Jakobstad, så att jag skulle hinna redigera den. Men ändå var jag upp till liksom 3 och höll på. Så det var liksom från 5 till 3 höll jag på med den. Så att det tar ju ett ganska bra tag. Men yes, nu så ska jag, hörni, helt enkelt sminka mig. Och jag har på mig min juliga hoppare. Och sen har jag ett par så här juliga shorts också. Så nu känns det ändå ganska bra. Men yes, jag har julkärna där. Sen har jag ljus där. Man ser typ inte så. Okej, nu ska jag verkligen sluta babbla. Så att så vi sätter igång och sminkar oss, och mitt rum är inte så jättestädat nu. Men jag var som så här, jag prioriterar att få den här videon klar nu. Så får jag städa typ idag, eller någon shit. Jag har ännu inte så mycket, men det är still. Nej, men vi får se helt enkelt hur dagen blir nu. Sminka. Okej, jag vet inte riktigt vad jag tycker om att jag har ett sån här sminkning. Jag försöker göra en röd,
Men jag har ingen röd ögonskugga. Ja, nu ser det ju, alltså det ser verkligen ut som skit i kameran. Men jag har i alla fall lagat som, alltså det framhäver verkligen mina typ gröna ögon. Dagens outfit ser ut så här. Alltså, varför är allt så skit nu? Alltså, varför ser man inte? Det är som två fyrkanter. Hej. Ja, men det lägger nu sig snart. Men det här är i alla fall dagens. Jag har samma som jag hade min förra vlogg på dagen. För att jag hittade inget annat. Och det får vara så nu bara. Alltså, jag hade inte direkt planerat min juloutfit. Så att, yes. Men det får bli det här och sen knä höga stövlar. Nu så ska jag ner och äta frukost i alla fall. Årets julgran. Okej, så nu har jag det till frukost. Och nu så snart så ska vi få till... Pappa, vart var det vi skulle? Va? Vart var det vi skulle träffa mamma och muffa? Övermark. Ja, okej. Japp. Så vi ska träffa varandra där ute då. Vid en grav och sådär. Så det är som halvvägs från det och halvvägs från oss. Så, yes. Tisdag ska vi nu och klockan är lite över 12 tror jag. Det blir ju då väldigt annorlunda idag. Så jag har inte som någon mer planer på det sättet. Förutom att vi har... muggar och pepparkakor. Men ja, vi har inte direkt några andra planer planerat på det sättet. Men jag ska slå in julklapparna idag också. För jag tänkte att jag kan lika gärna göra det idag. Så har jag någonting att göra. Så det kan också vara lite mysigt här framför granen. Sitter och agiterar. Men allt har inte kommit ännu så det är ganska skit. Jag har inte ditt paket har inte ännu kommit. Okej, så där, nu har jag då hämtat tomteluva här. Jag tänkte att det kan vara lite nice. Och jag tror att jag måste byta om nu för att det kanske blir lite kallt det här. För pappa började ta någon sån här glögg och pepparkakor och grejer vi ska ha med. Och mamma var som sådär, du kan ju ta på ingenting på benen. Så att kanske få byta om. Och jag vet inte, alltså nästan så att jag måste lägga upp håret i en boll här om jag ska ha tomteluvan på. För att det kommer vara, alltså det är blött och fuktigt. Alltså ingen snö fick vi i år i alla fall. Alltså jag tyckte att jag såg att i typ Jakobstad så snöade. Så det var ju nice för dem, men så nu byter jag helt enkelt om. Okej, jag kör på det här nu. Bara den här hoppar in och ett par mjukisbyxor för att jag ska bara ha en lång jacka över det här. Okej, det ser shit konstigt ut nu då. Då har jag inte fram. Jag vet inte riktigt. Är vi i Övermark nu? Ja. Är det här Övermark kyrka? Ja, kanske det. Alltså se, solen har kommit. Nu har jag träffat mamma. Och jag visar min underbara outfit. Den här. Men alltså se på skjortan. Alltså, har inte sitt solljus på vem vet hur länge. Så wow! Jag vet inte vad vi ska göra här. Vi har varit till typ mammas kusin och fört presenter typ. Och jag har tomteluvan och sånt så det är shit för att försöka att det inte ska bli shit mitt år. Som jag sa tidigare. Ut på tur! Ja, vi marscherar! Pappa, kom igen. Men alltså, vi får nog ett åtta. Men vadå? Ska vi ha nu då? Ta du ändå för det. Jag stoppa in handen. Tack. Den är färdig strax. Pappa, höj musiken. Det går åt 1% nu. Men nej. Det var en butik här. Ramdelen. Vad är det som är? Hej, Peke! Hallå! Away! Okej, så där, nu har vi då kommit hem och klockan är... Den är så mycket som 16.46. Och ja, jag har då helt enkelt bytt om nu, som ni ser. Och ja, det här hade jag då i min förra vlogg också, eller den här klänningen som är här under, där det går som så här... zigzag där. Alltså jag tycker verkligen om den här liksom neddelen när det går sådär. Alltså man får ju som verkligen kurvor av det. Och sen så har jag ett par sån här tights under och sen så lägger jag nu ovanpå bara en sån här lite en röd tröja.
tröja typ. Alltså, den här går egentligen ganska långt ner, men det ser verkligen inte bra ut med det här så här. Så jag vet inte riktigt vad jag tycker om det här, men jag tänks varför nu inte. Jag kan ju testa. För alltså, jag tänker det är ändå lite mer nice när det är lite rött. Så typ något sånt. Ja, så det här blir nog säkert bra. Men ja, nu är ju klockan ganska mycket, så Kalle Anka har ju hållit på nu ett tag. Men jag ska vara helt ärlig, alltså jag tycker typ inte alls om att se på det. Okej, men nu tänker jag att jag ska ner och fixa julklapparna. Här i de här tre lådorna har jag presenter. Men ja, alltså jag hade ju tänkt att jag skulle kunna paketera in alla idag. Eftersom att det blir lite mysigt och sådär. Och så tänkte jag att alla paket hade kommit. Men du har ju inte två stycken då. Så en till Jona och en till Jonathan. Eller Jonathans present har inte kommit ännu. Så yes, jag vet inte riktigt hur det blir med det. Jag hoppas det kommer liksom snart. Men ja, vi går helt enkelt ner och paketerar in. Och jag tänker att jag kan visa liksom vad jag ska ge för att, ja, som typ till tips nästa år ifall någon kollar på det här 2021. Så det kommer lite tips och sådär när man inte riktigt har någon aning och så. Okej, hörni, nu har jag också lagat på rött läppstift här och alltså de här lockarna. Alltså jag måste ge upp det här TikTok-lockar. Funkigt. Men ja, jag har ett diadem här för att det inte ska vara rakt i ögonen. Här finns det sån här julklappsgrejsmojs, ja ni vet. Och här har jag lite av mina presenter. Här var jag och köpt igår i Jakobstad. Så jag köpt en röd, en vit och sen har jag köpt lite tejp, eller ganska mycket, och en beige och sen så sån här snöflingor här som man kan lägga på. Och ni ser ju allt var på 70%, så jag var som sådär why not. Nu för att det står hyvä joulua och jag är svensk, men nu ja. Så här kör vi då. Och ja, jag hade då egentligen tänkt köra där vid julgranen och sådär, men mamma och pappa har redan dukat fram för att de ät. Och sen så är det i köket, så du ska höra vad jag säger. Så att jag tänker vi tar här. Jag hade tänkt ha tomteluvan på huvudet, men vi kör så här nu för att jag har ju som klänning då. Men okej, vad ska vi köra nu? Vi börjar med det typ roligast enligt mig. Och det är då morsans paket. Det är typ den här tror jag. Okej, så då har jag köpt lite stuff här. Så jag har då helt enkelt tänkt göra ett sånt här spakit. Men det blev ändå lite, alltså det blev typ det, men jag hade tänkt något helt annorlunda. Men det blev bra ändå. Men så då så har jag först helt enkelt en låda här. Som jag har haft ett par skor i. Och det som är så bra är att den har redan haft såna här vita grejer så här. Så det kommer passa sig bra. Och då har jag helt enkelt först så köpte jag två sån här handdukar, ansiktshanddukar. Men jag tänker att det ska vara sån här lite att det är som, alltså jag ska ha sån här, vad heter det, sylfon? Jag vet inte vad det heter, men ni vet sån här vitt runt sådär. Och sen så tänker jag att jag har ännu sån här annat papper runt så att man inte ser, för det blir tråkigt ifall man ser vad man har för present. Liksom om man lägger den under granen och sådär shit. Jag tänker vi sätter den typ så. Jag visar nog allt jag har köpt. Jag köpte två handdukarna. Sen har jag köpt ett sån här ljus. Alltså hur nice som helst. Alltså det är riktigt så här clean. Sen har jag två masker. Och sen ett par sådana här. För hon har, och så hon använder hela tiden sådana här för att hon alltid kallt om fötterna och det är riktigt kallt här hemma. Så yes, alltså, och hennes har gått hål på. Hon har använt det liksom så mycket. Så jag tänkte att det är henne. Alltså det här liknar jättemycket. Men jag vet inte storleken ifall den är riktigt rätt, så att ja, jag måste spara lappen. Men vi ska se, alltså hur kommer det här liksom rymmas nu? Alltså jag har Jonas presenter här. Den här, och den här lådan så jag är lite större. Så kanske att jag switchar. Ja, det är runt här så. Vi switchar lådan nu bara. Så jag tänker ta den där kanske. Så där. Ja.
Okej, okay, nu ja. Det ser nu ut så här. Alltså, blev det lite mer skit än vad jag hade tänkt mig. Men så blir det oftast. Men ja, det här blir nog ändå bra. Jag fick i alla fall allt i den här lådan nu. Så nu så ska jag helt enkelt ta sån här vitt. Eller inte vitt, alltså sån här genomskinligt. Sen tar jag sånt. Så, vi sätter igång. Okej, hörni, nu har jag hållit på med den här, men alltså det här tog skitlänge och det här kommer bli skitsvårt om jag ska ännu la det här, så vet ni, vi skiter i det. Så här ser den i alla fall ut, alltså jag får bara ta och ge den. Så yes, men alltså jag tyckte att paketeringen blev ändå riktigt bra. Det är ju såklart typ lite hål här och här för att pappret räcker inte runt och sådär. Men alltså jag gillar faktiskt hur färgerna... Alltså som det hennan går ju ihop med ljuset där och det är vitt överallt och sådär. Och grått. Nej men alltså det här blev faktiskt riktigt nice. Alltså jag är riktigt nöjd. Så nu första klar. Okej, så sen till näst så har jag pappa. Så jag tänker jag kan visa här vad jag har till pappa. Så yes. Men till farsan då. Så först så har jag köpt 2 stycken sån här t-skjortor. Helt vanliga basics från Kappahl. Alltså han hade typ ville ha sån här under skjortan. Så att ja, jag köpt 2 stycken såna. Och sen så ännu har jag köpt en vit långärma polotröja som han kan ha när han springer. Han vill typ ha den nu när det är så kallt och sådär. Och den här är som så här, samma typ t-shorts material fast ännu typ stretchigare. Ni fattar, sån här riktigt, alltså jättekönt tyg. Så det blev bara väldigt mycket vitt här, alltså gud. Men jag funderar, ska jag lägga det här bara som så här? Eller ska jag lägga det i den här ännu? Ja, men jag tror jag lägger det i den här så blir det lite lättare. Alltså jag hade tänkt att jag skulle göra sån här julgodis. Som jag kunde ha i varje paket. Så det skulle ju passa fint här med lite så här julgodis, med lite så här polka och sånt där. Men det har jag inte hunnit med. Jag borde ha tänkt på det lite tidigare. Så skulle jag fått det gjort, men nu blev det bara inte så. Så yes, den här passar bra som modell till paketeringen. Okej, så där hörni, nu blev jag klar med andra paketen. Och så här blev det, alltså jag blev riktigt nöjd över det här faktiskt. Jag lägger dem med vit och brun och så lägger jag de här snöflingorna. Alltså de hennan är hur nöjd som helst. Alltså jag måste verkligen se ifall det finns mer av det här i Jakobstad sen. Alltså jag köper upp hela lagret för alltså det här har ju, alltså det här ser ju så nice ut. Då jag flyttar hemifrån och har jul, alltså då kommer det vara så här. Under min gran. För att alltså det här är som, alltså det är nice för ögat i sig. Sådana här färger. Eller i alla fall jag tycker. Och så har man en gran med vita bollar och sånt där. Alltså. Men yes. Det var det här. Och sen nu till sist. Eller jag ska la en present som jag fått från Jola. Som
Han ska ge till min mamma och pappa. Så jag ska fixa den här lite. Och sen så ska jag nu la Jonas present. Okej, så det här är då hans present. Eller det jag har köpt till han. Så först så har jag en sån här Friends hoppare. För att vi har liksom kollat den här serien tillsammans. Vi har kollat ut den. Och han älskar den här serien, så jag tänkte att en kul så här hemmahoppare. Och han hade faktiskt typ tänkt köpa den bara på skoj, så att jag bara, okej, jag kan köpa den nu till julklapp. Och sen så köpte jag nu bara en sån här typ blå, eller jag vet inte, är den blå? Så här stickad tröja. Jag tyckte den var ganska fin. Alltså den hade jag inte alls tänkt köpa först, men jag bara hittade den, så jag bara okej. Och sen så har jag köpt så här moisturizer. Den här har jag, men ja, alltså eftersom att jag har haft han att testa på det här. Så nu blir ju som, alltså det är ju som sådär att när man har för en gångs skull börjat använda moisturizer. Man känner som i huden att det som behöver moisturizer. Så jag tänkte att bara för skojs skull så kunde jag köpa en till han. Och sen jag har på handen är från smink. Men yes, så att det här är då helt enkelt det jag har nu. Sen har jag köpt en väst som jag ska ge. Nej, alltså till brorsan har jag köpt en hoppare och sådär. Så att det har inte heller kommit ännu. Men yes, nu ska jag la det. Men jag tror vi ska äta riktigt ljus, så det kan hända att jag får göra det här lite efter. Hur sa den där ser ut, mam? Oh, här är då bordet. Och alltså, det här. Det här jag längtar efter. Malakslimpa, rom, lök, smetana. Vad är det här? Fisk? Vad är det för slags fisk, pappa? Rökt forell. Rökt forell. Vad heter det? Gravad lax. Rödbetor. Rosolli. Rosolli. Och så sallad, skinka, sill. Ska potatis i? Mm. Och så morotslåda, kållåda, potatislåda. Potatislåda, jaha. Och kött, bullan. Är du nöjd över bordet? Ja. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Okej, nu är klockan 20:30 och jag har paketerat klart här. Tomten har kommit. Ja, tomten är här. Nej, det är varmt här inne. God jul. Så här den här. Och sen har vi den där. Just det. Sen har vi den här. Och sen har vi ännu den här. Men det här är då Jonas. Men yes. Han gillar huset! Like bicka. Hej! Var det mysigt där inne? Nu är jag klar. Okay.
Men alltså, det är inte så bra att det är runt halsen. Ja, nu ser det lite kaos ut här. Så blir det efter presentöppning. Och se där. Någon har hittat hem. Biken! Vilken present! Vilken ska du gå? Gå! Gå! Kan ta bort den här. Ja, jag tänkte att jag ska göra det snart. Alltså, nu har vi öppnat julklappar. Och jag kom på att jag inte sagt något typ efter vi åt heller. Men då åt vi och sen så typ facetimea pappa. Va? Och då typ facetimea pappa också med fammo och hans brorsa på Åland då. Så blev facetime jul istället. Och sen så hade jag nu paketerat in färdigt. Och nu har vi öppnat julklappar. Och ja, alltså klockan är jättemycket nu. Klockan är 22.01.02. Och jag har nu sökt i 30 minuter, typ 20 minuter efter min telefon. Som var här. Man bara, jo, som att jag lagade den dit. Nej, så jag tror att typ brorsan har lagat dit den eller någonting. För jag frågade han faktiskt, vet du vad min telefon är? Så han svarade inte nå. Yes, hade jag något mer att tillägga, tror. Men nu så tänker jag att jag ska filma en julklappsvideo. Jag vet inte om folk ännu gör sånt, men jag tänker göra det nu i alla fall. Så får vi se. Yes, jag sminkar om mig också lite för att det var så extremt rött. Alltså det passar inte alls. Alltså den där röda färgen är för skrikig typ. Så att jag har typ tagit bort det, men det var ju fortfarande som rött underton. Och så lägger jag som så här brunt gloss typ. Så det blev ganska bra. Men nu så tänker jag att jag ska filma julklappsvideon här. Framför granen, som samma sak som förra året. Ja, nej men jag tror att den videon kommer komma upp för er faktiskt. Ja, så den kommer nog säkert ligga uppe. Så att ifall ni inte sitter så är det bara att klicka där. Eller där. Mm, alltså fattar du, om en vecka så ska jag färga mitt hår. Ja, precis. Fan vad kul. Och vet du, du får ju också, alltså jag tänker, jag måste övertyga Jona om att vi färgar, alltså att han är med på videon när vi färgar det. Alltså det är så jävla kul, samma färg. När ska han raka av det? Nå säkert typ dagen efter vi har lagat det. Säg hej till vloggen. Hej. Hej. Men alltså, se vad mysig. Nej men alltså. Jag dör, hörni. Jag freaking dör. Nej men alltså, se, oj gud, mitt smink är åt röven. Men alltså, how cute. Och se armarna. Så jävla långa. Nej, men shit, vad mysig. Den här ska jag då ha på mig resten av kvällen. Okej, hörni. Nu är faktiskt klockan 11:30. Alltså, det här är inte bra. Jag ska redigera två videos. Videos? Jag ska ha två videos redigera. Oj, fuck. Ja, jag ska ha två videos redigera. Men vad fan? Ja, jag ska ha två videos redigera idag. Jag ska ha både julklappsvideon och vloggen. Men jag tror att jag kan göra det imorgon också. För vi ska paddla imorgon 16:30. Men så det är ju ett tag dit, så att jag hinner ju som på morgonen också som sådär. Så det är ju som inte så stor panik. Men nu så ska jag helt enkelt redigera. Jag ska... Jaha! Se det här, här brorsan. Brorsan, vad tycker du? Säg då. Hej. Hallå. Hej! Kommer det då jag pratar? Ejo! Ejo! Oj! Okej, så mitt i redigeringen kommer pappa här med gott och blandat. Jag brukar aldrig äta blå mögelost, men okej. Det här älskar jag dock. Men det är liksom pepparkakor, det är kex. Och mitt i redigeringen, fin bild här på mig. Okej, hörni, nu är klockan 03:43. Jag har då suttit och redigerat nu hela tiden den här julaftonsvloggen, och nu är den äntligen klar. Jag vill bara säga
förlåt för att den är så lång. Den är lite över 30 minuter, men det blev så nu när jag lagade de här julklappsgrejerna också här. Men så får det vara. Jag tyckte ändå att vloggen blev bra och mysig och sådär. Så yes, nu ska jag helt enkelt bara tvätta av sminket. Alltså det ska bli så skönt. Alltså usch. Och så ska jag bara redigera det här sista och sen ska jag gå och lägga mig. Alltså det ska bli så skönt. Jag kan dock inte sova så jättelänge för jag måste upp och redigera. Men vi tar det imorgon. Så godnatt alla fina. Jag hoppas ni har haft en jättefin jul och att alla mår bra. Ja, helt enkelt att ni har haft en helt bra jul trots omständigheterna. Och för er som inte tycker om jul, jag hoppas att ni ändå har haft en någorlunda bra dag. Så godnatt.